Ja, men hallå, då är det dags igen för nästa match i Allsvenskan då vi ska möta Hammarby. Vi har dem hemma på Studenternas och det skulle smaka fint med en eller tre poäng här. Jag tror att vi kommer att få en moralsänkning annars och det är inte något vi behöver så här i början på säsongen. Så det är alltså dags för Hammarby och jag har fipplat lite grann med taktiken sen sist och tänker slänga en Busch Thor istället för Christer Gustafsson. Och jag har bett dem skjuta lite mer. Och vi kommer köra defensivt, vi kommer att ha korta passningar. Jag hoppas att det här... att det kan hålla hela matchen. Jag misstänker att Hammarby kommer att försöka sätta upp hög fart från början och det gäller att hänga med. Jag fortsätter med mina inre anfallare som kommer att vika in här och stödja Ayrton. Och nu vill jag verkligen att Ayrton kommer igång här. För nu är det dags att börja producera lite mål här tycker jag. Han har gjort något eller ett par i träningsmatchen, men jag väntar mig lite mer av honom än vad han har visat hittills. Men vi får se, det här kanske är matchen då han tar steget ut och visar sig på styva linan. Jag tror vi ska stoppa in Kebba på höger där också. Så Karl Larsson vila. Said kommer jag plocka in för en offensiv roll ifall det skulle behövas senare i matchen. Han är ganska... han har just kommit tillbaka som skada så han är inte riktigt okej. Okay. Och G-befall kommer jag att kasta in om inte Ayrton fungerar idag. Eller tillsammans med Ayrton, det beror ju lite på. Och... ska se här hur det ser ut då. Malmö har Elfsborg. Här är ett toppmöte. Sen är det lite bottenmöten där också. Och så vi då som är nere i botten. Jag tror jag då överlåter det till Mirsa att prata med dem. Jag vet inte, jag tycker inte det där ger så mycket taktik genom gången, jag vet inte. Jag blir gärna överbevisad på det här, men kanske senare när man är mer accepterad i laget. Jag är fortfarande ganska ny tränare här. Ja, men då börjar det bli dags för match här då. Och som sagt, en poäng köper jag alla dagar i veckan mot Hammarby. Ska se hur det ser ut här då. Det är lätt bris. En domare som varnar ganska mycket. Tre per match, det är ganska högt snitt tycker jag. Ja. Då ska vi se, här är laget då som jag tror att jag ska kanske... Nej, det får vara så där. Vi lämnar in det där som det är. Så får vi se hur det här slutar. Jordic, Tankovic, Kasaniklic och där vet jag inte vem det är, men de här tre känner man ju till. Johan Vilande mål är gammal räv också. Det är ett ganska bra lag Hammarby. Och vad har vi då? Ja, de där. Okej, pojkar, det är första hemmamatchen. Försvaret. Ni har vad som krävs. Och ni har vad som krävs. Och du är Ayrton. Jag vill att du sätter lite bollar för laget. Positiv stämning. Ja, men då kör vi. Nu är det dags igen. Och vi börjar med bollen. Och vi ska skrika åt dem att de är koncentrerade från början här nu så att det inte blir några som klantar sig. Och så vill jag inte se några insläppta mål på hörnor som vi såg i förra matchen.
Det var alldeles för enkelt. Ja, då ska vi se. Det händer inte så mycket i den här matchen. Nu kom det första gula kortet. Ja, den här domaren är... I snitt 3 per match, det är ganska mycket. Det är mycket varningar han. Ja, vi ska pressa honom. Då ska vi se, här kommer Hammarby. Ja, vi klarar det än så länge. Men de kommer igen här. De byter kant. Solheim. In i mitten till Andersen. Fram till Svensson. Tankovic. Svensson ut till Sandberg som skickar in den. Aj, aj, aj. Tankovic. Det var ett snyggt mål av dem faktiskt. Ska se här, Svensson, Tankovic. Det ser lite ut som hönsgård, tycker jag. Ja, nej, det är... Han är ensam mot 3 backar och får ändå in den. Ja, det är inte så bra. Vi måste försöka uppmuntra dem här. Kom igen nu, hörni. Vi balanserar. Inte ett till nu direkt här. Inte ett till. Det var ett jätteskott. Ja. Nu måste vi nog försöka få någonting framåt. Nej, vi tappar bollen på mitten igen. Här kommer de igen. Och i stolpen. Fy tusan. Det är som jag trodde, de sätter högfart från början och sen bara pumpar de på. Vi hänger inte med. Vi hänger inte med. Vi får inte låna bollen ens. Och kan vi bara hålla 1-0 åtminstone in i paus, så ska jag försöka hitta på hur ser det ut här nu då. De gör ingen toppmatch någon av dem. Men det ser inte så bra ut här heller. Norrköping leder med 2-0 över Djurgården. Kom igen nu. Försök nu. Haglund framåt till Junior. Junior ut till Lundholm. Och Lundholm skickar in den. Han sköt från håll. Men det har ju sagt åt dem att göra. Men då måste han skjuta bättre än så. BP har tagit ledning mot Trelleborg. Nu är det paus. Och det är bara 1-0 får man väl kanske säga då. Nu ska vi se statistiken. 3-0 på mål. Vi har inte haft ett skott på mål. Det är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Ryck upp er. Era klantskallar. Ska vi se. Ska vi flytta upp? Vi måste ju faktiskt göra något mer än det här. Jag tror vi ska... Jag tror vi ska ändra här faktiskt. Det gör vi. Tidiga inlägg. Standard på passningar. Standard på tempo. Och omställningar ska vi se. Återrörelsepress, kontringsspel. Sätter igång snabbt. Det ser väl bra ut. Utan boll. Vi höjer upp den där lite grann. Och ska vi försöka spela aggressivt. Han varnar ju mycket, det är lite farligt kanske, men... Och sen ska vi nog kanske då sätta in Said för att öka lite. Och då tar vi och byter ut Oman Persson, Börs, Thor, 6:40. Han har inte gjort någon höjda match. Sätter upp Said där. Och skugganfallare kan funka. Och så flyttar vi upp Oman Persson. Så där. Så får vi väl se då. Ska vi sätta de här som yttrar då. Med understöd. Så får de skicka in bollar. Vi testar det där och sen funkar inte det här, så tar jag in GB istället för Ayrton. För Ayrton gör ingen bra match. Ska vi säga som att det blir så där då? Så där. Och då kör vi. Och
Koncentration, tack. Och inte släppa in en här nu. Så. Så där. Kom igen nu pojkar. Vi har ju faktiskt en hel halvlek på oss. Och det är bara 1-0. Så. Ah, lite för enkelt. Lite för enkelt. Lite för lite. Här kommer Bajen igen. Nej, det är läskigt varenda anfall. Nej, den där ska ju inte gå in. Usch. Vad hände här? Var det en målvaktstavla? Det var ju ett löjligt skott utifrån som man tappar inte ens innan han står och sover. Oj, oj, oj. Herregud. Ryck upp nu era klantbollar. Nej. Erton funkar inte. Det här går inte. Jag måste ha in en ny anfallare. GB. Du går in. Och det gör tar vi som bollmottagare. Och du skugganfallare, du anfaller. Ja, men det där blir nu bra. Okej, okay, då ska vi se här. GB. Spela ditt spel. Fokuserad. Ja, nu gäller det här. Halvtimme kvar. Nej, det här är tungt. Alltså, det är tungt. Det är... Vi har inte skott på mål. Det här är lite oroväckande faktiskt. Omar Persson, jag blir trött också. Och Kebba också. Ja du. Ja du Mirsa, vad ska vi hitta på? Omar Persson får gå ut. Nu får vi ta chansa lite här. Men det är Hammarby som anfaller. Skjuter i ribban. Ja, och så får de straff. Nej hörni. Det ser ut som vi sjunker som en sten här. Vi har inte en chans mot Bayern. Inte en chans. Men han skjuter mitt i mål. Och Lukas då bara försöker pilla sig i näsan. Aj, aj, aj. Det här är inte bra. Ja, 4-0. Det är pinsamt nu. Det är pinsamt nu. Vi är så dåliga så att jag skäms. Ja, det är slut snart. Det är så erbarmeligt dåligt det här så. Nej, vi är ju helt värdelösa. Jag som tränare är helt värdelös. Vi gör inte ens mål på en sån där chans. Ja, jo då. Vi har lite att jobba med. Det kan man ju lugnt säga. Ja, nu ser det bra ut, men det blir ingenting ändå. Ja, titta. 1 mål. Men det är för sent. Ja, det var ett fint anfall, men det är ju som sagt för sent. Ja, det är egentligen bara tur att det blir mål. Men det är ju bra att vi får göra mål. Nej, nu hoppas jag att det tar slut snart, för nu blir det 5-1 snart. Ja. Ja, det blir till att jobba i veckan. Ja, det är nästa match snart.
Usch, jag var nära mål igen. Det är snart ny match. Och då har vi Göteborg borta. Det är ju inte att leka med heller. Ja, JB, du kan ju inte ens... Nu är det väl slut också. Vi får hörna. Ja, nej, det här var oroväckande dåligt. Det här var oroväckande dåligt. Hubba. Ja, det här var lite läskigt. Och nu är vi näst sist. Japp. Det här är för fasen läskigt alltså. Vi måste börja plocka poäng. Annars dyker moralen och det är ju inte bra. Hammarby har tur. Nej, det var vi som var dåliga. Ja, JB Fall fick i alla fall ett mål. Det är bra. Och kanske han blir lite glad. Han kommer nämligen få starta nästa match, tror jag. Jag undrar om vi ska börja med två anfall också. Jag ska fundera på det. Det ska jag göra. Och ska försöka träna oss lite grann i anfallsfotboll, tror jag. Och försvar. Och allt annat. Ja, hallå. Då är det dags igen för match. Och efter debaclet mot Hammarby med en förlust med 1-4. Så måste vi försöka vända den här trenden som vi har hamnat i. Med två raka förluster och ganska dåligt spel faktiskt. Och jag har gjort om lite grann för att få lite mer spets på anfallen och ändå hålla kvar någon slags försvarslås här. Uppenbarligen så funkar inte min kontringsfotboll, inte i förra matchen i alla fall, och inte så mycket mot Norrköping heller egentligen, även om det var en bättre match vi gjorde där. Och Fall går in, jag sätter honom som måltjuv. Vecchia går in där och Lundholm flyttar ut på vänster istället för höger. Fortsätter med Busch Thor och Oman Persson. Det här är en ganska bra mitt. Jag hoppas att de börjar lära känna varandra snart. De här, i alla fall de här två. Det skulle vara bra om de kunde börja samarbeta lite grann. Sen funderar jag på om jag ska ta in Tim istället för Kebba på högerbacken. Han är ganska bra, Tim. Och jag tycker inte Kebba övertygar så jättemycket. Vi sätter in Kebba på där istället. Och Mohammed Said får hoppa in istället för Filip som får vila idag. Eller så gör vi så här helt enkelt att... Nej. Det gör vi inte. Så där gör vi. Det här är en lite svår match. Den också. Och sen har vi Malmö efter den här. Hur kul är det på en skala i universums bakgård? Charbel, är han bra? Vad är det här för en lirare? Ja, kanske någonting att testa. Sådär. Hammarby ser bra ut. Fasen. Oj, oj, oj. 9 mål på 2 matcher. Och spö upp Djurgården så bara sjöng om det. Okej. Okay. Och Elfsborg slog AIK. Där ser man. Det vore ju fint om vi fick in 3 pinnar här. Innan Malmö-matchen. För jag tror att Malmö kan bli lika hemskt som det var mot Hammarby. Ja, nej, men nu ska vi vara positiva. Herregud. Det här kommer att gå finemang. Det är nu det vänder. Han får vila. Malmö vann programenligt. Östersund slog Brommapojkarna. Och Sirius kommer att slå Göteborg. Jajamän. Det är så det blir. Kolla bara. Ja då.
Jag har ju alltid ärt om vi kan slänga in. Det är ju en bra kille. Nu kör vi. Ja. Nu skiter du där och så kör vi. Och det är dags igen. Vi börjar med boll. Och Lundholm ute på kanten här. Inte Börstor till Lindberg som... Vad gör vad då, Vecka? Vecka, skjuter du mål? Det har inte gått en halv minut ens. Vad hände? Det small direkt. Lindberg till Vecka som avancerar in och skjuter ett otagbart snyggt mål. Nu måste vi verkligen koncentrera oss. Åh, det där var fint. Det kändes bra. Det kändes bra att vi kan göra mål. Nu är ju frågan om man ska våga ändra eller om man ska köra med den här konstiga formationen. Den är ju ganska... Här är ju vidöppet. Jag undrar om man ska dra tillbaka. Vi kollar hur det ser ut ett tag till här. Nej. Det är det att det är jätteytor här. Och där. Åh gud. Nu kontrar vi Lundholm. Bra, snygg dragning där. Lindberg. Ute Vecchia. Vecchia. Han ser in och skjuter igen. Han är skjutvillig den gode Vecchia. Det var skoj att se. 20 minuter. Vi håller Göteborgs stången ganska bra skulle jag vilja säga. Nu fick de ett skott på mål. Men det var inte tillräckligt bra för att det skulle bli en liten höjdpunkt. Halvtimmen spelad. Koncentration. Släpp aldrig den. Ska vi se här, Robin Söder. Ett hot. Jag tror kanske att vi måste ändra taktiken lite grann. För nu har de börjat. Nu har de börjat hitta in. Ja. Titta, vi höll det till paus. Oj, oj, oj. Jag ska inte säga någonting. Jag ska inte jinxa någonting här. Utan vi ska gå in på taktik och så ska vi försöka stänga ner här lite grann. Sam kan gå ner där. Och Vecchia. Ska vi göra så här? Att vi låser här nere. Vi håller Sam där och så gör vi så här, tror jag. Börstor. Hur är det med Börstor? Han skulle kunna ta in Christer. Ser det ut? Christer är inte någon defensiv egentligen. Vi ångrar det och sen så sätter vi Börstor där. Så stänger vi ner här lite grann. Frågan är ju hur det här kommer att sluta. Sätter honom på understöd. Så. Det är lika bra. Det kanske inte var så dumt att plocka en Jonas där. Jag kan ta in Said istället för Lundholm. Och flytta ner honom dit. Och sen kan vi byta dem ifall det skulle behövas. ursäkta mig. Sådär. Det här kan vara jättemisstag att ändra så här mycket. Det får vi se. Jag tror kanske att det kan ha varit dumt. Men än så länge ser det bra ut.
Det får gärna rulla på så här. Hela matchen. Robin Söder. Usch. Defensivt. Vi ska göra en sak här innan vi ska sätta de här på försvar. Nu är det fegspel som gäller här. Utan boll, med boll. Ska vi se här. Mer disciplin, tack. Bort med den. Lösa tid. Lägre tempo. Och utan boll ska vi se här. Vi ska hålla den. Ska stå upp. Så gör vi. Och vi byter snart in någon. Men först ska vi köra lite på det här. Och fy 17, detta är nervöst. Vem är trött? Arvidsson börjar se lite sliten ut. Men det är ingen fara än. Kvart kvar snart bara. Här kommer de. Åh, vilken räddning av Lukas. Den tackar vi för. Nu är det en kvart kvar. Nej, ni måste ta den där. Jag kommer Göteborg igen här. Ja, bara vi inte släpper in två. Ge mig en pinne i denna match. Här kommer inläget. Åh, han nickar över. Fy faro. Gott i himmel. Nu ska vi se här. Det är 10 minuter kvar av ordinarie tid. Nu ska vi se här. Jesper Arvidsson är trött. Jag vill ha in något fräscht. Och då tar jag in något som är fräscht. Och det är Axel är fräsch. Och hur ser det ut? Busch Thor börjar bli trött. Ska jag våga ta in Catenacci? Hur är han? Eller ska vi ta Christer som defensiv? Ja, vi tar in Christer istället för Busch. Buscha. Defensiv försvar, det blir nog bra det. Okej. Okay. Och Jonas Lindberg har gjort en jättebra match. Åh gud, nu är det 5 minuter kvar tills vi får antingen en pinne eller tre, för jag tror inte vi förlorar detta. Ja, nu ser det riktigt nära ut faktiskt. Inte mål nu. Inte bra. Tack. Shit, vi vann. Vilken seger. Åh, så bra. Jag måste nästan... Försvaret var ju underbart idag. Och mittfältet. Starkt. Anfallet kan jag inte säga någonting om, för de gjorde inte så mycket. Åh, vad trevligt. 3 poäng mot Göteborg, det trodde jag inte. Det trodde jag verkligen inte. Vilken glädje. Nu ska vi se. Tursamt, ja, men det skiter vi väl i. Åh, vad trevligt. Vad säger de på Twitter? Stolta. Ja. Där hade vi tur. Vi måste kräva mer av laget. Vad är det för en surpuppa, Niklas Lindfors? Ja, nej, men vad trevligt. En härlig seger. Det tar vi. Det tar vi verkligen. Nu glömmer vi Bayern-matchen.